Kim och Maja Ivarsson. Wow! Living in America heter låten. Ja, Juri, vad säger vi om det här, Kirsti? Ja, det här var ett superfint samspel er emellan. Hörs jag överhuvudtaget, eller? Det här, jag trodde jag var på Super Bowl. Det var jättefint samspel emellan. Stundtals så märker man att du vill ta kameror lite grann, men egentligen skulle vilja vara med Maja. Men jag tycker att du har tagit fin cue ifrån Maja, verkligen. Och den här typen av musik passar dig som handen i handsken. Ja, för Kim, så här är det. Maja har en enorm scenpersonlighet. Så jag var ju väldigt nyfiken på att se, för du har fått väldigt mycket beröm av mig om att du också är så sjukt självsäker på scenen. Och om möjligt, toppar du dig själv ikväll? Vilket röj alltså! Ja, jag måste säga, det är så kul också för att ni har två egentligen helt skilda rockröster. Alltså ni sjunger lite olika slags rock, men ändå så gifter sig jättefint ett ballt samspel. Och på något sätt så blev du en lite nyare Kim i någon ny grej, så att, jättebra, bra start på kvällen. Tack. Och så fullpumpad som jag är av adrenalin för den här kvällen uttaget, så var det perfekt att få en sån här start. Sista 15 sekunderna, damn, den vill jag ha på loop. Sista 15 sekunderna, fy fan. Nej, underbart. Tack, tack, tack.